har alltid sett att vårt företag är väldigt jämlikt eller jämställt. Där alla kan göra karriär om de vill. Men när jag lyssnade runt bland kollegorna så hörde jag att männen tjänade i snitt mycket mer än vad kvinnorna gör. Och det är ju inte bra alls. Det är ju konstigt att det har blivit så här egentligen.